Ja. Okej, då kör vi. Men du har inte noterat att jag har rakat av skägget och skaffat en mustasch? Vi har noterat det. Ja. Mm. Vi nämner inte det. Här är han, Kryddan Pettersson. Välkommen hit! Det här, mina vänner. Det tror du. Det är en av de roligaste vi har. Ah, på det viset! Ja, ja, ja. Ja, just det. Ja, ja. Så roliga var vi här. Ja, vilka härliga ljud den här gamla mannen har för sig. Han är en ljudmästare. Nej, men jag... Och det är så tråkigt, mamma. Alltså, man ska berätta allting. Men om vi säger så... Nej, det behöver jag inte. Åh, vad skönt. Som det hette på den tiden, invandrarminister. Mm. Hette det invandrarminister? Ja. Det var ett steg ifrån blatteminister. Ja. Alltså, utvandrarministern var ju Vilhelm Moberg, det vet jag. Alltså. Sverige är fantastiskt. Visst är det fantastiskt. Sverige är fantastiskt. Eller hur? Då hade vi en primadonna som heter Cecilia Haglund. Jag hade en primadonna. Såklart. Ja, en. Ja, ja. Här är min primadonna. Ja, just det. Och då blev vi anmälda, radionämndsanmälda för djurplågeri. Ja. Och det löjliga med detta var det att sköldpaddan levde inte. Den var alltså död. Men anmälaren hävdade att han kunde bevisa genom att spela upp i, han hade spelat in detta, han kunde spela upp i ultrarapid och då visade sig att sköldpaddan levde. Och hur en död sköldpadda kan bli mer levande i ultrarapid än i och så reklam för tvättmedlet Cox. Ja, men det ska vi se. Och då säger hon så här. Det fanns alltså ett tvättmedel som heter Cox? Nej, det fanns det inte. Fanns vi, det fanns inte. Vi hittar alltså, på det. Inte kokain, Cox. Nej, utan svart kol. Sånt man eldar kaminen med. Koxilasten, Cox, ja. Det är koxilasten, Cox. Jag har alltid varit förvirrad av det, för jag läste den först. Och sen var det andra Cox. I kväll ska vi lära oss alltid hur man gör falukorv. Häng med nu och se noga på. För och så håller han upp och säger, då är det en falukorv som han blir rädd för. Linus på arbetslinjen, nästa. Det är politiskt. Han heter så alltså. Ja, hans grej att det är inte från och av, utan det är på. Ja. Linus på arbetslinjen. Ja. Jag födde sin gitarr. Sen har vi det här, är kul. Men du måste komma in på att han äter snören hela tiden. Ja, just det. Varför var vi så bra på att göra gitarrer? Ja, just det. Ja, därför att vi åt snören. Oh, vad detta blev dumt. Men bakom var jag stark feminist. Snåkapten från Trapp. Alltid. Bakom varje stark feminist står en man. Visst är det så? Och love and marriage. Love and marriage. I'm a celebrity, you know. Ja. I'm not just a stay-at-home dad. I'm a celebrity. Sa du inte det? I'm a big celebrity. Nej, du var in a det. Small country. In a communist country. Nej. And they haven't killed me yet. Nej, precis. Jag gör humor som staten gillar. Och tack för gin tonic. Ja, du har inte kommit längre på det. Du beställer en gin tonic och har inte druckit mer. Jag fick välja. Vi skäller ut honom strax, men vi ska avsluta glatt ju. Ja, just det. Ja. Förlåt, vi satt över.